What the fuck? Dude, hit the boredom. What the fuck? Come up with the stone. What? Don't cry, Oh, fam, you scared me. Jag går lite närmare kameran. Ska vi se, jag hittar dig. Vad? Vadå? Green. Vad? Kom upp och ner på. Fan weird. Ej, kolla in i kameran. Vad är det? Bara backa lite. Du var ju precis vid den. Stå lite där. Tjena, okej, hej. Stå där. Nej.